Planer på omstridd kemikalie i Eskilstuna skrotas efter protester. Senior Material i Eskilstuna har beslutat att avbryta användningen av den omstridda kemikalien efter omfattande protester från allmänheten och miljöorganisationer. Beslutet kommer efter en ökad medvetenhet om de potentiella riskerna och skadorna som kemikalien kan orsaka. Företaget har nu åtagit sig att söka alternativa lösningar som är mer miljövänliga och säkra för både anställda och omgivningen. För att hålla dig uppdaterad om liknande nyheter, glöm inte att prenumerera på vår kanal och aktivera aviseringar.